Det är väldigt praktiskt att göra både grönsaker och kött i en panna. Jag gör gärna kyckling på det viset. Det gäller ju att tajma kycklingen med grönsakerna efter tillagningstid så att allt blir klart samtidigt. Goda rotfrukter med rosmarin eller timjan, det är en riktig favorit hos oss. Välj rotfrukter och grönsaker efter tycke och smak. Skär sådant som tar längre tid i mindre bitar och sådant som tillagas fortare i lite större. Om man använder kyckling med ben så får man bryna bitarna en liten längre stund och sikta på den längre tiden i ugnen. En härlig grönsallad till är jättegott. Till det här så behöver vi cirka 800 gram kycklingdelar med ben och skinn eller 600 gram utan ben. Eventuellt 1,5 matfylld senap, 4 stycken vitlöksklyftor, 2 medelstora morötter, 1 palsternacka, 1 bit rotselleri, 2 medelstora potatisar, 1 liten kålrabbi, 1 tesked torkad rosmarin eller timjan, salt och peppar, olivolja. Sätt ugnen på 200 grader. Skala och skär rotfrukter i stavar, klyftor eller någon annan form som du tycker är trevlig. Vi brukar inte skala potatisen. Skär de oskalade vitlöksklyftorna i halvor och lägg alla rotfrukter och vitlök i en långpanna. Salta och peppra och strö över timjan eller rosmarin. Salta kycklingdelarna och lägg dem i en torr stekpanna med skinnsidan neråt. Sätt på medelhög värme och bryn kycklingen så att skinnet får fin färg och har släppt lite av sitt fett. Vänd och bryn några minuter även på andra sidan. Om man har kycklingdelar utan skinn så får man ha lite olja eller smör i pannan. Bre lite senap på kycklingbitarna om ni gillar senap. Låt stå i ugnen i cirka 35-40 minuter. Blanda runt i rotfrukterna minst en gång under tiden.